Vi drar och badar. Ska du med? Ja, lätt. Nej då? Senare kanske. Han reagerar inte ens. Jo då. Han vill vi skulle med bada, men det betyder ingenting. Kanske visst gör. Vadå, tror du han vill ha koll på oss? Ja. Så vi ska fortsätta så här ett tag till med nu. Vill du ha? Ja, tack. Men vad är det? Har någon dött eller? Alex. Ja, förlåt, jag menar inte det. Det är lugnt. Maten är klar. Få gäster. Kan du skicka skålen? Så du är inte vegetarian då, som så många andra ungdomar? Nej, fisk är det bästa jag vet. Jag minns. Min äldsta, Gustav, han hade någon fas där. Det ja, var föreläsningar om djurens rätt varenda måltid. Så, i och för sig så tycker man ska respektera djuren och behandla på ett vettigt sätt. Men å andra sidan, och de människorna är ju alltid jagat och det är naturligt för oss att äta kött. Så. Precis så tänker jag också. När blir ni ett par då? Förlåt, kanske var en okänslig fråga. Nej då, en vecka sen. Och ni då? Ja, 2 år sedan. Du och Julia då? Ja. Det var däremot en okänslig fråga. Ursäkta, jag måste gå. Du har inte klart den. Jag ska träffa Julia. Vem är Julia? Kompis. Jag har verkligen svårt för honom. Han har fina sidor också. Just det, någon av dem frågade om oss. Nähä, vem? Jag tror det var Nico. Han verkade väldigt intresserad om hur det gick för oss. Alltså jag sa att jag skulle träffa dig så såg jag så kär ut. Verkar han svartsjuk? Alltså det stör honom i alla fall. Tror du det? Kristina och jag tänkte gå en sväng. Kan ni hitta på någonting med Lina under tiden? Kan inte hon följa med er? Vi behöver vara ensamma. Men vi är jämt med Lina. Ska vi gå in i huset och prata eller? Alex, kom en stund. Alex verkar tycka att det är för mycket begärt att ni ska vara en stund med Lina idag. Tycker du det också? Hallå? Det vore schysst om ni ställde upp. Du ska vara med mig och Amanda en stund. Yes. Tack. Vi är borta en liten stund bara.
Vad ska du? Träffa Nico. Men vi lovar just då. Nej, du lovar. Jag sa faktiskt nej. Du får be Julia komma hit om du inte vill vara ensam. Jag saknar min pappa. Här, ring honom. Det är telefonsvarare. Säg något då. Du och jag vet vad vi gör. Vi köper glass. Ha? Okej. Alltså det är så jävla löjligt att Alex och Julia ska vara ihop bara för att vi är det. Ja, fast hon är ju först. Det var de inte alls. Jag tror att de visste. Vadå? Om oss. De passar inte alls bra ihop. Nej, jag vet. Alex är lite för barnslig, Julia. Problemet är snarare att hon är för tråkig. Nej, hon är inte tråkig. Men du känner henne inte så väl. Du känner inte Alex heller, för han är inte alls barnslig. Låt dem vara kära om de vill. De är inte kära. Vet du det? Kom igen, kan vi inte gå hem nu? Vi har varit här aslänge nu. Kan du inte gå och äta samtidigt? Jag vill vara kvar här. Ja, men det är väl inte jag. Kom nu. Nej, men då går jag utan dig då. Line, kom fram nu! Line! Har du sett en ljushårig tjej, typ så här lång? Mm. Svara då. Vad svarar då? Line! Alex, jag måste ta det. Han ringer aldrig. Amanda? Okej. Okay. Lina är försvunnen. Alex väntar vid kiosken. Men vad fan? Vad är det med dig? Fattar du inte? Det är allvar.
Hon är borta. Var har du letat? Överallt. Vart var ni? På lekplatsen. Jag blev förbannad och gick därifrån. Och lämnade henne? Ja, men jättekort. Jag kom tillbaka sen och då var hon borta. Kan du köra runt i skogen och leta? Men kom igen! Ni har rätt, det är mitt fel. Jag skulle... Berätta från början, varför åkte ni dit? Jag mutade henne med en glass. Hon var sur och ringde pappa och han svarade inte. Då blev hon ledsen och längtade hem. Och... Så hon vill åka hem? Ja. Ja. Men kom, jag tror jag vet hon är. Är du inte klok? Fick du bara sticka härifrån utan att säga något till någon? Fattar du orolig jag vart? Alice, jag sprungit runt och letat efter dig jättelänge. Vad som helst kunde ha hänt. Jag vill inte vara längre. Jag vill inte pappa. Vi drar och badar. Ska ni med? Ja, lätt. Ni då? Senare kanske. Reagerar inte ens. Jo då. Han vill vi skulle med bada, men det betyder ingenting. Kanske visst jag. Vadå, tror han vill ha koll på oss? Ja. Ska fortsätta så här ett tag till, menar du? Vill du ha? Ja, tack. Har någon dött eller? Alex. Ja, förlåt, jag menar inte. Det är lugnt. Maten är klar. Få gäster. Kan du skicka skålen? Så du är inte vegetarian då, som så många andra ungdomar? Nej, fisk är det bästa jag vet. Min äldsta, Gustav, han hade någon fas där den. Ja, det var föreläsningar om djurens rätt för den där måltid. Så i och för sig så tycker man ska respektera djuren och behandla på ett vettigt sätt. Men å andra sidan, och de människorna är ju alltid jagat och det är naturligt för oss att äta kött. Så. Precis så tänker jag också. När blir ni ett par då? Förlåt, kanske var en okänslig fråga. Nej då, vecka sen. Och ni då? Ja, 2 år sedan. Du och Julia då? Ja. Det var däremot en okänslig fråga. Ursäkta, jag måste gå. Du har inte ätit klart än. Jag ska träffa Julia.
Vem är Julia? Kompis. Jag har verkligen svårt för honom. Han har fina sidor också. Just det, någon av dem frågade om oss. Nähä, vem? Jag tror det var Nico. Han verkade väldigt intresserad av hur det gick för oss. Alltså jag sa att jag skulle träffa dig så såg jag så här kär ut. Verkar han svartsjuk? Alltså det stör honom i alla fall. Tror du det? Kristina och jag tänkte gå en sväng. Kan ni hitta på någonting med Lina under tiden? Kan inte hon följa med er? Vi behöver vara ensamma. Men vi är jämt med Lina. Ska vi gå in i huset och prata eller? Alex, kom en stund. Alex verkar tycka att det är för mycket begärt att ni ska vara en stund med Lina idag. Tycker du det också? Hallå? Det vore schysst om ni ställde upp. Du ska vara med mig om andra en stund. Tack. Vi är borta en liten stund bara. Vad ska du? Träffa Nico. Men vi lovar just då. Nej, du lovar. Jag sa faktiskt nej. Du får be Julia komma hit om du inte vill vara ensam. Jag saknar pappa. Ring honom. Det är telefonsvarare. Säg något då. Du, jag vet vad vi gör. Vi köper glass. Ja? Okej. Okay. Alltså det är så jävla löjligt att Alex och Julia ska vara ihop bara för att vi är det. Ja, fast hon är först. Det var de inte alls. Jag tror att de visste. Vadå? Om oss. De passar inte alls bra ihop. Nej, jag vet. Alex är lite för barnslig, Julia. Problemet är snarare att hon är för tråkig. Nej, hon är inte tråkig. Men du känner mig inte så väl. Du känner inte Alex heller, för han är inte alls barnslig. Låt dem vara kära om de vill. De är inte kära. Vet du det? Kom igen, kan vi inte gå hem nu? Vi har varit här aslänge nu. Kan du inte gå och äta samtidigt? Jag vill vara kvar här. Ja, men det vill inte jag. Kom nu. Nej, men då går jag utan dig då.
Line, kom fram nu! Line! Har du sett en ljushårig tjej, typ så här lång? Vad svarar då? Line! Alex, jag måste ta det. Han ringer aldrig. Amanda? Okej. Okay. Line är försvunnen. Alex väntar vid kiosken. Men vad fan? Vad är det med dig? Fattar du inte? Det är allvar. Hon är borta. Var har du letat? Överallt. Vart var ni? På lekplatsen. Jag blev förbannad och gick därifrån. Och lämnade henne? Ja, men jättekort. Jag kom tillbaka sen och då var hon borta. Kan du köra runt i skogen och leta? Men kom igen! Ni har rätt. Det är mitt fel. Jag skulle... Berätta från början. Varför åkte ni dit? Jag mutade henne med en glass. Hon var sur och ringde pappa och han svarade inte. Då blev hon ledsen och längtade hem. Och... Så hon vill åka hem? Ja. Men kom, jag tror jag vet hon är. Är du inte klok? Fick du bara sticka härifrån utan att säga något till någon? Fattar du orolig jag var? Alice, jag sprungit runt och letat efter dig jättelänge. Vad som helst kunde ha hänt. Jag vill inte vara länge. Jag vill inte pappa.